Bergen over över 10 år. Som en lurt på om ni vill ta gott och varmt emot den originale gamle bassisten. Originalmedlemmen på kontrabass, han som ringte och spurte, vill du bli med och spela bass I bandet? Och han var väl lite I tvil, men så blev han med och likväl. Och han blev med I 5 år, han läste Lannas namn och vi spilt in Onta till rör och det vi fint samman med här. Du spelar med oss. Any song, any song. Du sa, Bøn Fra Helvete.